Nu är det mat på gång. Alltså när man ska gå upp vid 4-tiden, mellan 3 och 4, den passet är riktigt, riktigt svårt. Och det gäller att göra allting på en enorm rutin så att man inte gör något fel. Det var det igår natt, vill han absolut inte äta. Då vill han bara leka och kela och kolla läget. Det var 25 minuter innan han började dricka. Det kan man se på händerna som är små kattungar och andra djur när de diar. Att fingrarna liksom går så här mysgår. Vi är 2 på dagtid. Och det är rätt skönt. Då slipper man ha den ena innanför tröjan härjandes. Det vi skriver i dagboken idag, det är i alla fall otroligt pigga och starka. Båda 2 åt bra. Det här är jättekul. För 2 nätter sedan var det inget roligt att vara en av dem jättetrött och dålig och rosslig. Då var jag orolig. Ja, ska de hem igen? Allting har sett jättebra ut. Öron, ögon, näsan. De andas fint och äter duktigt. Så, jag sover lite. Här hänger mamman. Kollar. Hon brukar komma ner ibland och lukta lite och titta lite på vad vi håller på med. Hon har säkert hängt till och med här. Det har hon gjort flera gånger. När jag bara hör hur det låter så vänder hon. Så hänger hon och låter.